Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt spel här på min kanal. Och idag ska vi faktiskt köra Lego Harry Potter år 5-7. Då vi klarade av år 1-4 sist gång på min kanal. Alltså i, ska vi säga, måndags typ blev det, va? Ja, det blev det. Så idag tänker jag att vi fortsätter då med 57, bara för att vi ska klara av allihopa, om man säger. Så vi trycker så. Jag har bara startat upp och fick pillat lite med typ settings här. Det stämmer så långt, musiken är bra. Då tar vi ett nytt spel. Ny game rättare sagt. Så vi tar då slottet. What? Nej. Det var... Vänta. Jag... Vänta. Vad kan denna nissen göra? Vänta. Här? Okej. Och vad kan Harry? Jag vet inte. Det var typ sjukt. Det var sjukt länge sedan jag spelade då 50. Jag för mig om inte jag är helt ute och cyklar nu, så har jag då klarat den en gång. Kan man inte få den att typ... Nej, det fick man, kunde man tydligen inte. Okej. Okej. Jag fick alltså en... Sen... Nähe. Okej, vi måste använda dig alltså. Okej. Det... Här har vi en bil. Och... Jaha, nu ska vi ha han igen. Okej. Och... En cykel. Okej. Så då. Och här har vi... Vänta, här nere. Om man... Jag kan inte ens uttala. Hermione, va? Så. Och sen... You can target object, cast the spell. Ah, I see.
så. Jaha, B då. Nähä. Så, och sen tar man då typ så då. Så. Mm, just det, det är här inne. Dementore. Så då. Och riktigt snygg grafik faktiskt. Ah, jag missade han. Så ja. Fuck, miss. Och nu då? Jaha, där. Och nu då ska vi det. Jaha, ja, okej, nu hänger jag med. Vänta, vad var det? Jo, denna har jag förresten. Vänta. Vad kan du för spela? Men jag vet. Blev. Vänta, här är nå. Så ja. Här är nå. Ja, Och så tar vi denne med. Va? Hoppas att då volymen är lagom nu. Okej. Vänta, vi tar dig, Harry. Aha. Så. Det var en räddad.
Vänta, här var den. Nej, det var bara cash. Men, move it. Vänta, kan jag göra något? Nej. Aha, vass. Ja. Så. Nice. Så, och sen... Vänta, här är något. Hopp. Och sen där har vi en. Ja, bra. 3 och 5. Vänta. Ja, någonting säger mig att han kan ligga var som. Och sen... Nej, vänta. Han kanske är... Här... Jaha, vi har gjort en motorsåg. Så, 4 av 5. Vänta. Är detta? Oj. Där har vi dig. Bra, hej. Och välkommen tillbaks. Hur öppnar jag den då? Vad är hon nu då? Nej, jag får inte vara henne. Okej. Vänta. Någonting. Hej. Nej. Så. Där har vi en till. Så ja. 5. Så. Och. Där har vi dig. Hej, hej. Nu ska vi hitta då din. Vänta. Dig får jag tydligen inte vara. Okej. Okay. Där. Vänta. Så. Här har du din... stav eller käpp eller vad heter det. Jaha, nu får jag vara han. Okej. Okay. Är detta då? Vänta. Åh. Ministeriet, va? Har jag för mig det heter? Jag är inte helt säker. Vi får se hur långt vi kör. Om vi bara typ kör detta kapitlet. Oj. De har definitivt uppdaterat. Grafik, hur det ser ut i... I Katsin ser jag nu. Ah,
Beep, beep. Och sen då. Så. Jep, jep. Nu är vi då på ministeriet, va? Okej. Hej, vad han? Nej. Hey. Men jag vill också... i Arthur bla bla... Vad var det med Arthur? Vänta. Kan Arthur åka iväg då? Nej. Nej, du kanske inte var Arthur förresten. Ja, skitsen. You win it Arthur Blue. Läge. Jo, det var det. Okej. Okej, och nu då. Ah, då han kommer vi hit. Okej, jag får bara... Mm. Dusch, dusch. Och... Boing. Och nu... Wow. Okej. Så detta är då... Bör väl vara typ då vad heter? Detta bör då vara typ ministeriet om jag inte är helt ute och cyklar som sagt. Så, där gjorde vi någonting. Det var... Vi gjorde ett pappersflyg. Okej! Så. Okej, då ska vi in här då. Yes. Om... Mm? Jalla. Voila, voila. Så, tack. Thank you. Och sen då... Tjup, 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 tjup. Så. Oh. Detta känner jag igen förresten. Du vill ha ett fucking äpple. Okej. Okay. Vänta. Okej. Okay. Så ett hjärta. Wow. Aha. Ja, det är inte så konstigt det inte går. Så. Och sen. Vänta, om vi tar dig. Vänta. Vi. Hmm. Här är något. Kan jag typ öppna här då? Nej. Vänta. Här. Nej, inte där. Vänta. Jag kanske ska ta och typ... Vänta, Arthur då. Vänta, om man går... The wizard lost to look around. Uff. Vad händer här inne då?
Det fattas något. Ja, precis. You need the dark wizard. You need no dark magi. Svart magi. Och sen nothing. Vänta, vad händer om jag... Dark magis objekt. Svart magis objekt. Vänta. Kan man... inte typ byta... Och sen då... Och sen häråt... Vänta. Säg mig att det är typ... The wizard loves the toad, bla bla. Är det bara jag eller är jag? Vänta. Sen då. Och sen... Nej men, vad gör du människa? Vänta. Den ska det inte. Om man går in här så hamnar vi ingenstans. Okej. Vänta. Nej. Här. Så kommer man tydligen out. Okej. Okay. En minut är det gött. Så då. Man. Vänta, om man... Men... Kan inte jag bara få... Stå där? Nej, nej. Men vi tar då, som sagt, en liten paus som ska jag bara... kolla upp hur... fasen vi gör detta, för det har liksom jag glömt bort. Så är vi alldeles strax tillbaks igen. Att jag är så trög, rent ut sagt. Men den är ju för fasen hur simpel som helst.
Och så. Aha. Så. Är nöjd? Att jag inte... Vänta, är det rätt nu? Ja, tror det va? Att jag inte typ gör rätt från fucking början. Varför du... Nej, jag tänkte väl. Så ska vi då in här. Så. Så. En kliken vill jag nog säga. Min ministeriet. Det tycker hon inte alls redigt om. Level complete. Nice. Då har vi klarat denna då. Detta kapitlet vill jag, får man väl säga eller något. Så och kanske. Men nani, nu är det faktiskt som så att det är slut för idag. Men glöm inte bort att tumma upp klippet, kommentera, prenumerera. Så ses vi i övermorgon i något helt annat på min kanal. Så ni får alltså bara att okej. Åh, där har vi något. Hej, hej. Vad kan du för magik?